ska snart stänga datorn för att jag ska kolla scraps. Men jag sitter just nu och pratar med Saga Femsen. Hon försöker övertala mig om att vi ska åka på konferläger. Vilket jag kanske, eller jag vill kanske, men alltså jag vet inte om jag liksom ska det. Ja, så är det mina saker, men nu när jag liksom till 15 är liksom the time to do it. Vad har jag gjort idag? Ja, men ni vet vad jag gjort idag. För att jag ska göra typ av saker. Och vi gjorde typ ingenting. Och sen så var jag bara hemma och kikade och det är jättekant faktiskt. Och Marie Laslind! Men i alla fall. Just det, jag tog lite foton som gick efter. Min kamera. Och jag, den var ganska bra faktiskt. Jag gillar den här jättemycket. Alltså bilderna. För det här så fel. Den här gillar jag jättemycket. Ser ni? Men nu finns jag alla. Eller, nu ser jag ganska många. De finaste finns jag. Men jag kommer ta dem sen och klippa dem. Så det är liksom på den här. Så det är så här. Jag som det borde säga egentligen. Det är ingen surprise. Och den här gillar jag jättemycket. Sen har jag den här också. Nu vet om man ser så bra. Ja, men den också. Den är också ganska snygg. Och den här. Men ja, som sagt kommer jag liksom klippa alla bilder sen. Och det är då kommer jag snygga. Just det, jag gjorde en fett cool grej. Jag tog sen isbit för vi har sig isbitar som ser ut som stjärnor. Och så gjorde jag så här, kolla, jag tog så här bild. Nu ska se om man ser här. Den där är inte så himla snygg. Men ser ni hur det rinner? Alltså det blir jättesnyggt. Typ den här till exempel. Jag kan zooma in lite så att ni ser liksom. Okej. Okay. Liksom kolla. Ja. Fett coolt. Oh shoot, nu ser man hela min bh också. Man ser hela min bh också. Nej, men nu är det scrubs. Och Saga lyckades nästan övertala mig att följa med på kaffelaget. Vi får se. Puss, puss.